Idag kollar vi om Jenny lite grann. Hur är läget med de här skadade spelarna som vi har? Jo, men det är väl under kontroll tycker jag. Ronald och Marco är ute på planen med i träning idag. Och har varit det under en period nu, lite del av träning och sådär, så på väg tillbaka. Det måste ju kännas skönt eftersom de har varit borta ett bra tag. När Ronald så handlade ju flera månader och ja. Marco sedan cupmatchen. Ja, men precis. Ja, men det är alltid skönt när man känner att det börjar närma sig och att det är mer nära för att vara tillgängliga för match då. Så det är bra. Simon Kron då, hur är det med han? Jo, men det går framåt tycker jag. Det är jättebra. Han ska få ut och röra sig lite lätt på planen även nu idag. Så då blir det ett stort smile på läpparna när det börjar vara ändå att man får känna att man får lite gräskontakt. Så det går framåt. För där kan jag tänka mig liksom att han har ju bakslag efter bakslag och nu äntligen går det åt rätt håll. Ja, men det får man väl säga. Jag tror att något av bakslagen har ju mer varit att han kanske har känt att det inte går så snabbt framåt som man önskar och som man vill. Så att det är klart att det är tufft när man känner att, och jag trodde att det skulle liksom vara större steg jag kunde ta och så blir det inte riktigt det och sådär. Så att nej, men och han är otroligt proffsig eller vad man ska säga. Väldigt, väldigt bara jobbar på, jobbar hårt, bra fokus och kanon, verkligen. Han har kört mycket överkropp, fick vi se. Ja, precis. Det är sånt som händer när man rehabar. Man har tid att jobba lite extra på andra muskler också. Så. Ravel Morrison då? Ja. Hur är det med honom? Ja, men han fick ju ont efter förra matchen, förra matchen. Mm. Rehabbar, jag kan inte säga så jättemycket. Nej. Men det kommer ta en liten stund på honom att känna sig bra igen. Du har att göra, du har en hel del att göra. Ja, men det har jag. Det är ju några till också som jobbar på nu. Några in och får avlasta ifrån träning lite. Och Keita kör hårt på cykeln här bakom nu och jobbar fokuserat på att snart vara tillbaka. När jag är så här tätt med matcher, det är klart att då sliter det en hel del på kropparna. Jo, men det gör det. Och det är A och O med återhämtningen och vad de gör emellan och hur mycket de tänker på att ta hand om sig under tiden då. Det är tufft, det är det. Men du har bra koll på dem. Ja, men jag hoppas det i alla fall. Försöker. Jenny Larsson alltså med skadeläget inom laget just nu.